Det är sibirisk stör som simmar omkring i bassänger på tredje våningen i den gamla massafabriken i småländska Strömsnäsbruk. Fiskarna är över 800 till antalet och tillhör företaget Arctic Row of Scandinavia, AROS. Initiativtagare och vd är Torbjörn Ranta, bland annat tidigare toppchef i oljemagnaten Adolf Lundins imperium. Rysk kaviar i Sverige, hur kom du på den här idén? Det var många långa reseår i Ryssland. Jag jobbade med oljeproduktion och guldproduktion i västra och östra Sibirien. Och i totalt sammantaget var jag där i över 20 års tid med tjänsteresor. Och under de här så stötte jag på kaviarodlingar och tyckte jag skulle kunna ta med det här hem någon dag. Och den dagen infann sig 2015. AROS har idag ett 60-tal aktieägare som totalt har investerat cirka 20 miljoner kronor. Anläggningen i Strömsnäsbruk har byggts upp med hjälp av rysk och lettisk expertis. Och i produktionen har man valt att använda sig av den så kallade levande metoden. Det innebär att störarna inte slaktas utan töms på sin rom för att sedan släppas tillbaka ner i bassängerna. Man gör så här att man har en fisk som börjar närma sig redo, kan man säga. Då gör man en ultraljudsundersökning och tittar vilken fas och vilket stadie fisken är i. Man kan även ta prover på ett kaviarkorn och titta lite grann. När de är i rätt fas, då åker man in i nästa avdelning som heter Zimnik på ryska, som vi kallar för barnkammare. Där de då ska egentligen göra sig av med fettet för att vi ska... De ligger i kallt vatten, man ska simulera en vandring i floderna så att de gör sig av med sitt fett. För att vi ska lättare kunna trycka ut kaviaren. Så där ligger de cirka en och en halv månad. Varefter man kommer till team, för det ska ju vara väldigt snällt för fisken kan man säga. Vi är fyra stycken som jobbar samtidigt och tar ut kaviaren. Det här är spännande kan jag säga. Lite grann så i början så var det väl så att många pekade finger och sa alltså lite grann, det där går ju inte och så vidare. Och så småningom när ändå kavian kommer ut och den är ätbar och till och med god enligt många, ja, då är det ju lite lättare för en själv också att liksom att ta nästa steg. AROS är en av två svenska producenter av svart kaviar. Den andra är sörmländska Norrstyle. Den svarta kaviaren är Sveriges dyraste livsmedel och efterfrågan är det trots coronakris inga fel på. Vad står ni idag? Kan man få tag på er kaviar till nyårsmiddagen i år? Faktum är att det är mycket svårt just i år därför att till vår glädje, till skillnad från förra året 2019, så har vi sålt slut all kaviar när vi kommer in i början på december. Och det är både bra och dåligt. Bra är det för att vi så att säga inte får något inkurant lager på andra sidan årsskiftet. Men dåligt är det för vi kan inte erbjuda kaviar till alla som vill ha det. Men vi tror att det är ett övergående problem för vi kommer att öka produktionen med minst 50% under 2021 och vidare. Så att det är egentligen en fråga om att matcha efterfrågan och utbud. Vi är mest glada. Och sen är det några som inte får vår kaviar till nyår, men då finns det ju en Valentine's Day i februari till exempel att komma åter. Marknaden i världen är liten såklart. Man kan säga det görs ungefär 350 ton odlad kaviar per annum i världen. Och för att sätta det i perspektiv så är det ungefär lika mycket som löjrom som produceras i norra Skandinavien på ett år. Så att den globala marknaden för svart kaviar är lika stor som den svenska och finska löjromsmarknaden. Det är en liten i volym. Till värde skiljer det ungefär 10 gånger per kilo så att det blir ju en större marknad. Och i Sverige, enligt våra beräkningar, så är Sverige mindre eller strax under 1% av den globala världsmarknaden. Så någonstans 2,5-3 ton omsätts i Sverige på ett år i dagsläget enligt våra beräkningar. Och vi strävar efter och siktar på att ta 10% av den här marknaden. Men i nischen hållbar levandeodlad kaviar så kommer vi förmodligen att vara upp på 30-50% någonstans. Så ser planen ut och målen, så får vi se om vi uppnår dem. Som en jämförelse så har vi sålt och gjort av med någonstans 150 kilo i år. Så vi är ungefär halvvägs dit vi om Sverige. Och därefter vill vi ut i övriga Skandinavien och världen och ta en liten del av kakan också. Hur äter man den här kavian?
få ut så mycket som möjligt av den i gommen. Det finns nog många skolor, och igen så är vi producenter och låtsas inte vara bäst i världen på kaviar inmundigandet. Men vår egen erfarenhet är att om det är så här dyrt, då ska man naturligtvis känna efter smaken och konsistensen på kavian. Så vad vi rekommenderar att inte göra, det är att inte hälla på massa citron och lök. Utan man ska äta den rent, tycker vi. Antingen att man lägger upp den på handryggen helt enkelt, det gör många. Men enklare och kanske lite trevligare är att man lägger det på en liten smörstekt vit brödbit. Det blir liksom en liten fettfond som man lägger klicken på. Och därefter så dricker man med fördel antingen ett glas champagne eller ett glas kall vodka kanske för den som vill. Eller möjligen ett torrt vitt vin, tycker jag också går bra. Så man ska äta rent helt enkelt.